innan så kände jag väl lite motigt att börja, men det är ju alltid sånt. Men sen så gick mamma på det, så då tänkte jag att jag ska ge det ett försök. Först så tänkte jag inte träna, eller att jag hade inte tanke på det i alla fall. Sen så bara började jag träna för att jag tänkte att det skulle hjälpa också. Men det som var skönt med mitt ryggsäck är att man kan gå på kalas och ändå äta den här lilla torrbiten. I mitt ryggsäck så måste man inte skippa någonting, utan man kan äta allting. Bara man räknar på det. Det som fick mig att börja med viktväktarna var när min syster skulle gifta sig, så ville jag vara fin i min tärnklänning. Sen så insåg jag att det betydde mycket mer än bara att vara fin i en klänning, så då fortsatte jag. Jag är så nöjd med mig själv och vad jag åstadkommit, så det hade jag inte gjort utan viktväktarna. Jag mår bra, jag är lycklig, jag känner mig frisk, jag orkar mer, och det är det som är den största förändringen hos mig. Mitt viktväktarna är att jag kan äta mycket kolhydrater jag vill, och det är ju superbra eftersom jag håller på så mycket med träning. När jag kom hem från en resa och vägde jättemycket, och då tänkte jag, nu får man. Jag vill bara ha ett verktyg som hjälper mig att få ner vikt. Det som var bra var att jag tror att Viktväktarna var en av de få som hade en app. Så jag älskar mat, så jag vill ju äta mat jämt. Det är nackdelen. Fördelen är ju att jag kan mycket om mat, så att jag vet ju vad man ska äta och inte äta. Men det är liksom, kan man inte så jättemycket om mat, då hjälper ju appen med alla recept och grejer. Man behöver egentligen inte tänka sig. För mig är det viktigt att kunna äta vad jag vill, när jag vill och hur jag vill. Därför tycker jag att mitt viktväktarna funkar superbra. Det var när jag framkallade foto från julafton. När jag la in dem. Jag insåg nog inte hur stor jag var. Och då kände jag att nu, alltså, det var nu. Jag gick ner 21 kilo på 6 månader. I mitt viktbyttarna så tänker jag att jag ska äta med lite points. Det är nog det som har varit hela poängen i det.